Passa på här att stanna till och fråga om det finns några frågor på definitionerna hittills. Okej, då fortsätter vi då med det här begreppet av linjära transformationer. Och det är ju svårt då att föreställa sig det helt generellt, så låt oss ta några exempel. Här nere finns då exempel. Redan det på något sätt enklaste fallet är att vi låter V och W vara samma rum. Och så frågar vi oss, hur kan vi transformera oss från ett vektorrum till sig själv linjärt? Och ett sätt att göra det är med hjälp av scale. Så om vi applicerar scale med vilken skalär vi vill, så kan vi göra om en vektor i vektorrummet till en annan vektor som uppfyller alla de här tre kraven. Och det följer från de lagar som vi har antagit. Och om vi nu försöker tänka oss något ännu enklare exempel. Ja, om vi sätter S lika med 0. Alltså vi har en linjär transformation från V till V där vi multiplicerar alla vektorer med 0. Det som händer då är att alla vektorer hamnar i nollpunkten. Så att det är trivialt uppfyller att det är ett vektorrum. Det blir ett liksom nolldimensionellt rum av det. Men det är inbäddat i samma vektorrum V. Om S är 1, då har vi också ett exempel på en enkel transformation. Som ni minns så scale av 1 är lika med identitetsfunktionen. Och identitetsfunktionen är alltid en homomorfi från en viss typ till sig själv. Men vi har också mer intressanta saker som att skala med faktor 2, det vill säga göra alla vektorer dubbelt så stora, en homomorfi, en linjär transformation. Eller om S till exempel är minus 1, att spegla alla vektorer i origo. Det är också ett exempel på en linjär transformation från V till V. Det vi inte får från scale är rotationer. Men det finns alltså också möjlighet att göra rotationer och andra transformationer inom samma vektorrum. Okej, det är första klassen av enkla transformationer inom ett vektorrum. Den andra familjen av enkla transformationer är det jag kallar för projektioner. Så om vi har ett vektorrum av formen A till S, alltså funktioner från något A till S, någon skalär, där vi till exempel hade stora A som var X och Y, det vill säga tvådimensionella vektorer. Om vi tar funktionen apply C, alltså för någon godtycklig konstant C, applicerar funktionen, alltså C av typ A då. Det vill säga till exempel vi projicerar på X-axeln. Då får vi en linjär transformation från det tvådimensionella rummet till det endimensionella rummet. Och notera att vi använder här skalären som ett endimensionellt vektorrum över sig själv. Ja, det kanske jag inte har sagt terminologin här, men man säger att ett vektorrum över sina skalärer. Så att man har ett vektorrum över reella tal eller ett vektorrum över komplexa tal eller ett vektorrum över ja, något annat. Så att det här är en annan familj av väldigt viktiga linjära transformationer. Och där ser vi att vi återanvänder den här funktionen apply som vi har sett tidigare, som har varit en homomorfi mellan många olika grupper som är tätt förknippat med funktionsbegreppet. Det kan vara ett sätt att också försöka förstå och analysera linjära transformationer eftersom endimensionella rum är väldigt, väldigt enkla. Om vi har ett flerdimensionellt rum så kan vi titta separat på vad är x-värdet, vad är y-värdet, vad är z-värdet och så vidare. Och då kan man få en enklare bild av det. Okej, det var precis så mycket som vi hann på första halvan. Så vi tar en paus nu och börjar igen kvart över.